siden ca. år 3000 før Kristus. Og her er en bild på den første saksen. Den første saksen fungerte ikke riktig som sakser gjør i dag, men det var ändå så att man kan liksom klippa i saker. Men jag hittade inte så mycket fakta om det. Så öppnå på saxarna är de här runda som ni ser här. Och alltså först använder man liksom romsaxar utan öppnål. Sen typ i mitten av 1800-talet så använder man såna stålöblor. Och sen så använder man inte det så länge. Och sen börjar man använda mässingsöblor och plastöblor. Och jag tror att saxen kommer att finnas kvar länge. För att det finns saker man kan använda den till. Och jag tror att den kommer se ut ungefär likadant som den gör nu om man inte hittar ett nytt material. Och den kommer kanske inte riktigt användas till samma saker tror jag. Så, men jag tror nog ändå att man kommer använda den till att pyssla.